Ja, här har vi gårdagens middagsrestaurang, Fusion. En lugn söndagsmorgon i Windhoek. Han har vi sett för. Tyska gatnamn blandat med engelska. Och som ni alla kan se så finns det inga moln i Afrika. Och så kommer en bil och tutar. Det betyder att en taxi som vill att vi ska åka. Men det ville vi inte. Jag ska inte filma till höger här, för här har vi kinesiska ambassaden. Och man vet ju aldrig med kineser, de kan skjuta skarpt. Eller titta snett. Man kan också titta snett på en så Peter just. Men det får han stå för, jag gillar inte såna där rasistiska skämt som han håller på med. Här har vi Röntgenstrasse. Det kan ju vara bra om man vill titta igenom murarna, vad som finns på andra sidan ambassadväggarna. Här mitt emot bor vi, Rivendell.